kände samma känslor i sitt hjärta som mitt. Jag har aldrig någonsin trott på under, men så plötsligt bara hände det. Telefonen ringde på ett nummer som jag inte kände till, vem var det? Förstod inte alls, jag bara minns hur han såg ut och hur han går. Men är han mannen jag kan ringa när livet är svårt, som stannar vid din sida i skratt och i gråt? Är han mannen, mannen i mitt liv? Är han den som alltid lyssnar på mina ord, som stannar när jag fick mitt första kärleksbrev? Jag kom fram och där vid ett av borden så satt han och väntade mig. Och så reste han sig, drog ut stolen, log emot mig och sa ett varmt hej. Ja,